Ja, tjena Cyber. Nu sitter man här med en ny leksak igen. Har ju skaffat mig en YouTube-kanal som jag ska då kunna redovisa vad vi jobbar med nere i Orongo. Både med mitt bygge då, mitt eget lilla hus, men också då vad vi kommer att göra för alla barnen på barnhemmen. Vi ska ju ragga månadsgivare. Vi kommer även att behöva ha faddrar till de 34 barnen. Och vi kommer även att kunna hjälpa resten av kvinnor och barn i Orongo med kanske stödlån, mikrolån för att starta business, hjälp till skolavgifter och sådana andra saker. Så håll ögonen och öron öppen. Snart har vi startat och slängt in den här insamlingsstiftelsen Choose Life Orongo. Titta in på min YouTube-kanal och följ med där så får ni se och hänga med genom hela resan. Puss och kram, hej hej!